Hej, jag heter Mirja Andersson och jag jobbar för Fjällaktiv Lappland. Även när man är ute och går längs en av de större lederna, som till exempel Kungsleden, så finns det vissa saker som man bör tänka på. Innan man går iväg på morgonen är det bra att ha en plan för dagen så att man vet hur långt det är och ungefär hur lång tid det kommer ta. Och man kan räkna med att man går 3 km i timmen och sen så får man lägga på 1 timme per 300 höjdmeter. Sommarlederna är markerade med orangea ringar på trädet nere i skogslandet, och när man kommer upp på kalfjället så är det orange markerade stenar man ska följa. Vinterleden är markerade med röda kryss och de bör du inte följa på sommaren eftersom de ibland går över stora kärr och sjöar. När jag är ute och går längs Kungsleden har jag kommit fram till en av de större sjöarna där man får ta sig över med båt. Jag har valt att ro över, och då ska man se till att det alltid finns minst en båt på varje sidan sjön. Så kommer man till en av sidorna där det finns en båt får man ro över och hämta en båt på andra sidan innan man ror över en sista gång. Man kan också välja att betala någon för att köra över en med motorbåt. Det finns mer information om tider och priser på STFs hemsida. Längs Kungsleden finns det oftast inga större vad. Det finns oftast alternativa vägar över broar eller att du kan gå en lite längre omväg. Men ibland om du går tidigt på säsongen eller om det har regnat mycket kan du ibland få göra några mindre vad. Några saker att tänka på är hur starkt det strömmande vattnet är, vad det är för botten och hur djupt vattnet är. Också är det viktigt att tänka på vad som händer ifall det faller, ifall det är ett vattenfall längre ner eller ifall det bara är en sjö. Så när jag kommer fram till vadet så tittar jag då efter den bästa platsen där vi kan vada. Kanske tittar ut 2 olika alternativ och utvärderar dem efter de här punkterna. Och sen så väljer jag ett ställe där jag vadar. Jag behåller mina skor på för att få mer stabilitet och också för att man lätt skadar sig ifall man vadar barfota. Jag har också stavar till min hjälp för att hjälpa till med balansen och för att kunna känna hur djupt det är framför mig. Om det är lite mer kraft i bäcken eller jocken så kan man använda sig av någonting som kallas för tripod. Och då har man som 3 ben i marken. Så man har 2 ben och en stav. Flyttar man en sak i taget, så jag flyttar ett ben, flyttar jag stav, ben, stav. Om man vadar på ställen där det är djupare än att man bara sitter ner på marken, att det finns risk att man dras iväg av vattnet, så är det viktigt att knäppa upp ryggsäcken så att om det faller kan du göra dig av med ryggsäcken och ställa dig upp. Den viktigaste regeln, det är att jag behöver aldrig vada. Jag kan alltid gå tillbaka. Så ta inga onödiga risker. Så då har jag slagit upp mitt tält utanför en av STFs fjällstugor. Och tältar man på området så ska man betala tältavgift och få då tillgång till köket och toaletten och bastun. Då har jag varit hos stugvärden och betalt tältavgiften. Man kan förstås också välja att bo inne i stugorna. Och här är det självhushåll som gäller, så du bär in ditt vatten själv. Bär ut slasken, hugger ved, lagar mat och städar innan du går vidare.